Vart är vi på väg egentligen? En elefantkyrkogård. Wow! Shh! Sasso. Ja, och hur blir vi av med den göken? Jo, jag vet. Åh, bara se på er två. Små frön av romantik som gror här på savannen. Era föräldrar blir förtjusta. När ni är trolovade och allt. Är vad då? Trolovade, förlovade, blivande par. Som betyder? Att ni en dag ska gifta er. Hon kan inte bli min fru. Hon är min vän. Ja, det skulle bli så knäppt. Vad tråkigt om jag gör er besvikna. Men ni två små turtoduvor har inget val. Det är en tradition med gamla anor. Men när jag blir kung är det första jag ska ändra på. Inte så länge jag finns här. I så fall får du spark. Bra försök, men bara kungen beslutar sånt. Men han blir vår nästa kung. Ja, och nu är det du som lyder. Inte än, hör du. Och med den där inställningen så kommer du att bli en tämligen löjlig kung på min ära. Inte som jag ser det. Snart ska jag bli en mäktig kung som fienderna slår. Ja, men djurens konung brukar väl ha lite mera hår. Snart blir jag djungens nummer ett, en kungens stor idol. Jag tränar på min nya stil, jag rytter fram ett brål. Ursäkta, men du verkar lite ung. Vänta, snart är det jag som är kung. Det där dröjer länge en unge här, det kan du tro. Ingen säger sluta. Jo, men när jag säger att ingen det... Ingen säger ja, så. Vad jag menar är att... Ingen säger gå dit. Men du förstår ingen inte. Ingen säger hör på. Ja, men hör på. Jo, då bestämmer jag. Det kan du bara glömma. Fria fot det jag vill ha. Det är visst dags vi pratar lite allvar, du och jag. Inte tror jag att en kupe vet hur han ska vara. Blir detta nya monarkin, då är jag inte med. Sluta tjänsten, lämna Afrika. Det ska du nog få se. För du är vild och galen och för ung.